Hej och välkomna till en ny vlogg. Låt oss gå till badrummet och göra lite hudvård. Jag hade asont hela nacken och liksom axeln och allt på den här sidan när jag vaknade. Men jag har tagit värktabletter nu och jag känner att det börjar släppa. Så skönt. Det gjorde verkligen asynt att jag måste ha sovit på ett jättekonstigt sätt. Jag behöver verkligen rensa i det här skåpet, känner jag. I badrumsskåpet. För det är liksom... Alltså det är så mycket grejer överallt. Och här står massa grejer också som är slut. För jag har bara satt in det. Även fast det är slut. Jag vet inte, det är en sån konstig sak som jag gör. Jag kan till exempel ta slut på typ mat i kylskåpet och så sätter jag in en tom förpackning. Jag gör samma sak i badrumsskåpet. Det känns konstigt för det är ganska länge sedan jag bloggade. Jag har inte vloggat på... Jag har inte vloggat sedan julafton. Jag gjorde ju en vlogg då. Nu känns det lite konstigt. Det är snö ute. Det har snöat typ i 2 dygn. Konstant. Så det har kommit ganska mycket snö, men nu är det plusgrader ute så att det har ändå smält på ganska många ställen. Och det är ganska mycket slask, men det ligger ändå kvar lite snö. Och det är ganska skönt för att, alltså det gör ändå stor skillnad när det är, nu fick jag ett katthår i munnen. Ja, det var ditt hår, säger man. Nej, det gör ändå stor skillnad för det är så jävla mörkt. Men när snön kommer så blir det ju faktiskt mycket, mycket ljusare. Även fast det liksom inte är sol. Så gör det ändå så himla stor skillnad. Jag tänkte ta mig till en butik här i närheten i alla fall. För jag har ett paket som jag ska hämta ut. Jag har köpt en födelsedagspresent till min moder för att hon har fyllt år. Och då ska komma imorgon. Så jag behöver gå och hämta den så att jag hinner... Slå in presenten också idag. Låt oss öppna paketet. En sån här blev det. Från Rituals. What it means, but there's a smile upon your face. And I see something shimmering in your eyes. And they say if you want a glimpse the future you need space. And you said you'll put down. Follow me to wonders. Take my hand and walk beside me in a world of thought. Nu ska jag faktiskt spela in en video som jag har skjutit upp väldigt mycket. Jag har ju sagt att jag ska visa er hur jag blev blond hemma. Jag har spelat in videon innan men jag tyckte inte det blev bra och sen har jag inte haft tid att göra det. Och om ni vill veta hur jag blev blond hemma så kolla här. Så får ni veta allt som jag gjorde. Videon är inspelad och vi ska äta lite mat. Vi beställde pizza igår så vi har lite rester som vi ska äta. So the days became weeks, it felt just like the night before. You were slowly fading in my mind. When you left I was so completely gone. Låt oss organisera lite här i badrummet. Det är kaos i skåpet och det är kaos här på bänken. Så här står bara en massa saker som jag inte har plats i något skåp. Men tanken är att det ska bli plats. Och sen har vi skåpet här. Som jag behöver rensa lite.
If you feel lonely, I will be here and wait for the sun. It's getting closer, but it will never last down. Here by the ocean, fire is burning, flares in the wind. Over the mountains, I see the moon, and so it begins. Looking to the rising sun, this is where we belong, we belong. A new day will soon begin, that's what I've been here for. Mycket bättre. Lite utrensat, lite mer ordning. Jag har mina ansiktsmasker här, så allt möjligt, exfolierande, återfuktande, ja allt. Verktyg här, och sen de grejerna som står här. Den använder jag varje dag till läpparna, men de andra är sådana saker som jag inte använder så ofta. Och sen här på nedre delen så börjar vi med rengöringar, sen toners, sen har vi serum här och sen ansiktskräm och SPF. Ögonkräm, SPF till läpparna. Så att det går från det jag gör först till det jag gör sist. Det som står här har jag tänkt lägga i den där. Så, nu är det lite mer organiserat. Det här blev Maria Nila-lådan. Så det jag använder, bleker håret, lite silver shots. Color Refresh. Den här ska jag använda sen, Dusty Pink. Och sen påfyllning av Revive-masken och Heal-masken. Mina favoritinpackningar. Jag lyckades samla ihop en hel låda med saker som jag ska slänga och som jag har använt upp. Så jag tänkte att jag ska ge er lite mini-reservationer på varje produkt. Så jag har använt upp den här Arco Sensitive Micellar Gel. Och ansiktsrengöring, har tyckt att den funkar jättebra, irriterar inte min hud. Och jag kan helt klart köpa om den här igen. Det enda jag inte gillar, det är att det är en gel och att den inte lödrar. Jag tycker om produkter som lödrar, så är det bara. Jag vill att mitt shampoo ska lödra, jag vill att min ansiktstvätt ska lödra. För att det känns bättre. Okej, okay, Now Bay Gentle Facial Toner. Har knappt använt där, ganska mycket kvar, och jag kommer slänga den här för att det här är ingenting som jag använder. Jag har fått den i Look Fantastic Box och jag tycker inte om den, så jag kommer inte använda den. Vi har Maria Nilas Silver Shot pigmentinpackning är det. Jag tycker dessa funkar jättebra. Jag använde dem efter att jag hade blekt mitt hår senast. Och jag tyckte resultaten blev jättebra. Jag har för mig att de här kan man inte köpa, utan det är en produkt man får med sig hem om man har varit hos frisören och frisören använder Maria Nila-produkter, så får man med en sån här hem som en hemmabehandling. Jag har för mig att det är så. Vi har ännu en produkt från Maria Nila, och detta är Revive-masken, och den här har jag tyckt om jättemycket. Jag har ju lite irriterad hårbotten, så jag tycker om hår masker som ska hjälpa till med det, och den här, när jag använt den här, har jag lagt i hårbotten och i hela håret ut i längderna och haft på typ 10 minuter antingen inne i duschen eller så haft det längre och haft det i håret under dagen liksom. Men jag tycker om den är jättemycket. Jag tycker den lindrar klåda i hårbotten, återfuktar håret, gör håret mjukt, och som ni såg där i den andra lådan så har jag en backup som jag har tänkt använda sen. Nu så kommer vi till min favorit ansiktskräm. Och det här är Clinique Moisture Search ansiktskräm. Och den här är så himla bra. Jag älskar den här så mycket. Återfuktar jättebra utan att vara alls för kladdig. Absorberas av huden men ändå inte så mycket så att det inte känns som att man har lagt på en kräm. Jag vill gärna ha kvar lite känslan av att jag
har lagt på en produkt på huden, för annars känner jag mig torr. Det enda tråkiga med den här är att den är väldigt dyr. Det är därför jag inte har köpt en ny, utan jag håller på att testa lite andra så om jag kan hitta något billigare alternativ. Vi har två produkter från Olaplex, så de här två går lite hand i hand för att jag använder dem tillsammans. Nummer 0 lägger jag i först, har i typ 10 minuter, sen så lägger jag i nummer 3 och så får de verka tillsammans. Oftast har jag i dem under natten. Alltså detta är de bästa produkterna som finns. Det finns ingen annan hårprodukter på marknaden som alltså kan mäta sig med de här. Och Olaplex är ju en patenterad formula, så det är ju ingen annan som kan göra samma sak. De hjälper till att reparera och bygga upp håret. Och jag älskar de här. De har räddat mitt hår och jag försöker använda de här produkterna en gång i veckan. Vi kör två produkter i ett här. Två ögonkrämer. En från Cadillac. Och en från Embrulisée. Jag vet inte. Två stycken ögonkrämer som jag fått i Look Fantastic boxar. Alltså jag har fått så många ögonkrämer i de jävla boxarna. Och jag använder typ inte ens ögonkräm. Tycker inte om någon av dem. Nu kommer vi till en produkt som jag hatade. Och detta är Basiron. Och jag köpte den här för att jag fick en del problem med finnar. Det här var hemskt för att jag fick en ordentlig allergisk reaktion. Hela mitt ansikte svullnade upp. Jag blev helt röd. Jag flagnade i typ flera veckor. Det kliade och det var hemskt. Och jag kommer aldrig någonsin lägga den här produkten på min hud igen. Det här är liksom en full tub. Men jag kommer slänga den för... Nej, alltså jag vill inte återuppleva det. Vi har två produkter från The Ordinary. Deras Salicylic Acid och deras Hyaluronic Acid. Salicylic Acid tycker inte om så mycket. Jag tycker inte den här gör så mycket. Det finns bättre BHA exfoliering på marknaden, så jag kommer inte köpa den igen. Sen så har vi Hyaluronic Acid. Jag tycker om den här, men sen så är det lite så här... Gör den verkligen någonting? Jag vet inte. Det känns som ett onödigt steg. Eftersom ganska mycket andra produkter innehåller hyaluronsyra. Typ ansiktskrämer och sånt här. Så då känns det som onödigt att ha. Oj, nu jävlar och låter nu. Men det känns onödigt att ha liksom så här. En hyaluronsyra serum. Och sen så har man hyaluronsyra i något annat. Och bla bla bla. Så ja. Det känns som ett onödigt steg. Ett serum för Lumene. Jag råkade hela vatten i denna, så då slänger jag den för att formulan har ju blivit lite förstörd. Men den här tycker jag om, återfuktande, man får en fin lyster. Så den gillar jag. Yes, det var faktiskt allt som jag använt upp och som jag rensade ut som jag ska slänga. Nu ska jag fortsätta städa toaletten. Vi kanske skulle gå till Ica senare, men jag vet inte om det blir så eller inte. Jag är ganska trött. Nu så blir det lite kvällsmys. Vi har köpt chips och dipp och läsk. Så jag tror vi ska se på Mindhunter. Den serien är skitbra. Alltså jag hatar att se på serier och så här. Men den är faktiskt skitbra. Handlar om typ såhär mördare. Jättebra serie. Sebbe tycker också den är skitbra. Så den ser vi tillsammans just nu. Vi gör den där. Den blev inte så bra. Nej. Mina föräldrar är här nu, så nu ska vi bära ner sänggavlen och sängborden, för de ska ha sängborden och sen så ska de förvara sänggavlen, för vi har inte plats till den. Grattis! Tack! Kakaj! Det är jag. Det är rent skuld, det är ritualer, eller? Tänk om jag har sett det här. Lite av det som dag, ja. Nej, det är inte. Uppställer hon ändå. Ja, men det är för att de finns ju inte med egentligen. Ja. Så jag samlar ju på mig av
Alla du, varför jag ska ha? Ska vi ha en pass? Nej. Tack så mycket, älskling. Sluta dig. Oj, vad är det här? Så ljus. Det där ljus, ja. Mm. Och så sån... Vad är det här för övriga? Bodyscoop. Det har jag ingen i den märket. Och det är... Det är sån du köpte till dig själv. Bodycrum. Sätta på elefanten där. Vad lagar du, Sebastian? Jag lagar ingenting, jag steker hamburgare, det gör jag. Aj, aj. Aj. Aj, vad det bit. Vi har lyckats få upp hyllan i alla fall som jag vill ha upp. Och som jag sagt innan så kommer ni få en hel video där jag visar hur jag har gjort dem i sovrummet. Så det kommer komma. Ni har fått lite sneak peeks på det ser ut, men det är inte färdigt än. Det kommer ta lite tid. Lite saker till som jag behöver köpa och så här. Som jag inte har hittat det jag vill ha. Sen så blev jag även av med allting vi hade rensat ut. Som skulle till tippen. Och sänggavlen vill jag inte slänga. Men vi har inte plats för den här. För vi har ju inget förråd. Ja, det får faktiskt allt för denna vloggen. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Glöm inte att prenumerera på min kanal. Så ses vi i nästa video. Hejdå!